Nils Johansson, det blev 3 poäng för AIK mot Gävle, men det satt ganska långt inne. Berätta din syn på matchen. Nej, det var väl som förväntat. 4-5-1 från Gävle och väldigt, väldigt låga. Vi har väldigt mycket boll. Vi visste att det skulle bli en inläggsmatch, mycket inlägg. Framförallt. I stort sett hela tiden inlägg. De är så tajta i mitten, alltså runt på kanterna. Problemet var väl att vi fick inte tillräckligt kvalitet i inläggen och då är det svårt att göra mål faktiskt. De fick inte så mycket att jobba på, er och Denny framförallt i första. Vi säger till i halvlek, gå ut och skärpa till kvaliteten, framförallt i inspel och inläggen, så kan vi bryta ner dem, och till slut så lyckas vi göra det. Rickard nämnde också att det kändes lite tempofattigt. Analys du delar också? Ja, men man gör det man tillåts göra. Liksom. Vi kan höja tempot och passa runt den i backlinjen snabbare. Jag tror inte det gör så mycket. Det är exakt likadant när de får bollen. Det blir tempofattigt, för att vi ligger rätt och står rätt. Då blir det inte mycket man kan göra. Så det går lite hand i hand, tycker jag, hur lagen ställer upp. Jag tror hade vi fått in någon boll i början lite tidigare kanske, då hade det varit lite öppnare spel och förhoppningsvis kanske lite mer mål också. Och det blir i alla fall 3 poäng. Och det har det blivit ganska mycket för AIK den senaste tiden. Hur starka är AIK just nu i slutfasen i Allsvenskan? Det känns jättebra. Vi känns ju väldigt stabila. Vi släpper väldigt lite mål i den här formationen. Men det är defensivt självklart jättebra. Men vi har mycket kvar att lära. Även i det offensiva, även i det defensiva. Vi kan nog gå för ännu mera och vara ännu mera kreativa, tror jag. Och mycket spännande match för AIKs del på onsdag. Derby mot Djurgården på Tele2. Hur går tankegångarna inför den matchen? Nej, det är bara ladda. Det är 3 dagar dit, så det är bara ta det lugnt, sova, äta och träna. Och se fram emot den matchen. Det är derby borta plan, så det är kul. Kan det vara en fördel för AIK nu? Satt det kanske lite långt in här mot Gävle, men att vi inte har den typen av match som Djurgården har mot Malmö som spelas just nu, som nog kan bli en riktig urladdning för Djurgårdens del. Ja, vi återstår ju att se vad det blir för match. Jag tror många av oss nu kommer lugnt och fint sätta oss och kanske kolla på den matchen. För mig en del är nog tveksamt med barnen. Hade det varit lite senare så kanske de hade sovit. Men, Malmö är starka, så jag har sagt det förr. Jag har inga förväntningar direkt att Djurgården ska göra att kunna ta poäng där, utan det är som du säger, man får hoppas på att de blir lite griniga och får lite gula kort, lite avstängningar och sånt där.